Sluta nu. Och så det är din bil. Eller? Jag fick göra det. Jag zoomade in för mycket på Dianas huvud så nu är hon arg och vill inte göra ett intro. Men hon är här ändå. Vad hej och välkommen till en ny dag med oss tre här. Vi ligger just nu på Princess Margaret som vanligt och det är lite blåsigt. För tillfället. En båt har kommit in här. Så vi kan ta titta på den. Ja. Och nu kommer det mycket, mycket människor. Som är väldigt, väldigt jobbiga. Jag skojar. Ja, vi åkte en privat taxi hit. Till stranden. Känns bra. Känns bra. Very, very important persons. Så ja, vi ska spendera vår dag här. Äta på Jack. Favoritrestaurang på stranden. Sitter på favoritstället här. Hon heter Face och ni kommer hit så kan ni hyra skålar av henne för att hon är oops. Hon har en stor rumpa också. Den är väldigt, väldigt stor. Utöver det så ska vi väl äta ute i stan idag, middag. Syftar jag på och inte på hotellet. Vi ska äta efterrätt. Jag är så sugen på glass redan. Men nu måste jag smörja in. Nej, jag smörjar in Kevins rygg. För att vi hade lite stress. Oj, du zoomar in, Jake. Så ja, vi hade lite stress i morse. Vi käkade frukost på hotellet. Nice frukost. Och sen så stack vi till rummet. Bytte om snabbt. Och sen var det. Och sen var det. Men jag hoppas ni är taggade för att se vad vi gör idag. För det är fan jag vill se vad vi gör. Och förhoppningsvis får vi lite mer färg. För att vi har snart varit, eller vi har snart, vi har faktiskt varit här i en vecka idag. Känns typ som att vi kom igår. Eller hur? Så vi måste få färg. Man vill inte komma tillbaka till Sverige. Och jag är redan ångest för vi ska åka på lördag. Nej, men nu får ni se vad vi ska göra. Så, hej allihopa. Jag har precis badat, så jag är full med saltvatten i ögonen. Vi har hoppat från bryggan, snorklat lite. Och så, Kevin, hans pappa och lilla syster fortfarande i vattnet. Men jag känner att jag behöver sola lite, så jag tänker sätta mig här igen och sola. Sen ska vi nog äta lunch. Jag vet inte vad klockan är. Men säkert äta lunch och sen sitta kvar på stranden. Jag vill faktiskt ha en hel stranddag idag. Så jag hoppas de andra också vill. Det har lugnat sig lite med folk. Fan, min påse flög iväg. Så nu måste jag gå och ta min jävla påse. För det är i en plastpåse så jag har min kamera. Så. Ja, jag vill i alla fall vara på stranden hela dagen. Det sa jag redan ju, säkert. Men det jag skulle nog säga var att det har lugnat sig lite nu med folk.
eftersom att den båten som var här innan har stuckit, så det är ganska skönt faktiskt, för att nu är det inte så många skrikande ungar. Och just det, sen är det många fiskare här som har kommit in, och så står de där med fiskar, faktiskt rätt så äckligt. Jag gillar inte så mycket fisk, men här är så mycket fiskar att äta. Nej, men det, jag tycker inte det är nice att se döda stora fiskar. Men herregud, nu åkte min påse igen. Vad fan? Spring! Jobbigt. Tur att det inte är många människor som tittar på det här. Så jag slipper skämma ut mig här. Jag skämmer redan ut mig när jag står här med en kamera och pratar med den. Så nu står det andra kvar här. Hur som helst, som sagt, nu ska jag ta sola. Och bli brun. Eller jag är röd. Ja. Det var väl det jag ville säga till er så länge. Så nu sitter vi på Jack's. Och vi ska äta. Jag, Jake och Kevin tog burgare och du tog kyckling. Så väntar jag på min fiskaffel. Så jag hoppas komma alldeles strax. Och sen så ska vi faktiskt bada med och få lite mer färg. Yes. Har du den? Hallå. Sololja. Sololja? Ja. Varför? Det är tydligt. Det är torrare än Sahara. Jag har inte med mig det. Då tvättar vi. Det är lite salt. Jag har faktiskt fått gälla på min näsa. Det är inte så trevligt. Att det räcker för idag, så vi ska... Vad var det som sa det innan? Jag skojar bara, ta det lugnt. Så nu ska vi bara betala för körskolorna och allt annat, och sen så ska vi ringa en taxi och gå hem. Ja, just det, jag hittade en fin liten sten när jag dök. Fint. Special, special. Vi filmade lite med GoPro också, så att det kommer också lite videos på det när jag ser ut som fan. Men det är väl värt det, eller något. Vill du hålla den kanske? Nej, jag vet inte riktigt vad vi ska göra sen när vi kommer hem. Vi ska väl duscha. Jay ska ta ut sina flätor, för hon blev inte nöjd med dem. Vadå, den är ju lös. Så ska vi väl äta i stan någonstans idag. Jag vet inte vart, men ja. Jag glömde filma när vi käkade, men det var väldigt gott. Jag kunde inte äta upp allting, så jag matade hundarna lite som vi såg här tidigare. De får känna lite mat. Du filmar inte rakt. Sådär. Sen imorgon så tror jag att vi kommer sätta oss här igen, jag vet inte. Men förhoppningsvis. Färre fin vatten också, vågorna är inte så farliga här. De alla andra, på alla andra stränder. Så vågorna är ganska kraftiga och stora, så det är inte så nice. Jag är lite rädd för sånt faktiskt. Men här är de lugna.
Så det tycker vi om. Sen såg jag faktiskt fina fiskar också, det måste jag tala om. De var genomskyldiga och deras, vad heter det? Svans. Svans, men, ja, men deras... Ja, deras bakdel så att säga, den de simmar med. Så här ser de ut och så var den hade den svarta kanter och så det var väldigt, väldigt, väldigt vackert att titta på. Men jag behövde lyft så att jag fick inte se dem så länge. Oj. Nej, men vi har det faktiskt jättebra här, faktiskt på denna stranden, visst Jade? Mm. Så vi ska nog förmodligen tillbaka hit imorgon. Ja, nu kanske vi ska sätta på oss kläder och ja, för Kevin är klar. Hejsan. Hallå, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Vi väntar nu på en taxi till stan för att vi ska hitta ett ställe där vi ska käka på. Eftersom att vi är lite trötta på hotell 1. Men imorgon ska vi käka här i och med att det är barbecue night. Hoppas det är god mat. Var vi ska sitta är lite oklart, men vi ska se vad som ser lockande ut. Så, ja. Okej, men vi vågar inte riktigt ringa en taxi för att vi förstår inte riktigt vad de säger. Varför zoomar du in? Du förstör min vlogg när du zoomar in. Vi förstår inte riktigt vad de säger. De pratar ibland jättekonstigt faktiskt. Så vi sa till receptionen här att de ska ringa en taxi till oss. Så ja, nu sitter vi här i dessa fancy pansy. Det är där alla får sina böcker ifrån ju. Jag tänkte bara, vad fan. Oj, det var bara lampan. Ja, vi trodde då att folk tog med sig jättemånga böcker hit. Men tydligen så fanns det en liten bibliotek här. Alltså hon har inte skrivit det, men... Oh my god. Ja. Nu kylar vi här. Jag har på mig Adidas och Zara byxor. Wish-tröja där det står Romeo på. Finemang. Streck hela vägen, fast inte tre streck hela vägen. 2, 1, 3. Okej. Okay. Nu får jag göra alla så. Förra min kex, jag tog choklad för att jag är brun och hon tog vanilla för att hon är vit. Nej. Och Kevin tog en öl för han är sur. Jag är inte vit. Det är kokosolja jag har i ansiktet så ni inte tror att jag är jättesvettig. Den här dagen har kommit till en slut. What the fuck? Ja, men jag kommer inte på någonting. Åh, hast jag min beta och chillar. Det är jättestökigt i vårt rum, men vem fan bryr sig, för det är ändå vi som ser det. Så att... YOLO. Åh, vad jag har ont mina vader. Hur som helst, jag tänkte säga hejdå och godnatt. För att nu ska vi sova.
Men imorgon så kör vi på en ny vlogg som vanligt. Och det är bestämt att vi ska köra en island tour imorgon. Ja. Yes. Filmar du mig nu där? Okej, bra. Jag sitter inte stabilt, okej? Okay? Så ni får ursäkta oss mig för den. Focus on me. Så ja, det ska vi göra imorgon, så det får ni följa med på för att det är nice, det kommer bli fett. Kevins pappa berättade att när England hade det här landet ockuperat, heter det så. Hur som helst, ni förstår vad jag menar, så det är inte viktigt att jag har rätt. Så stod vakter längst upp där någonstans vi ska, för då kunde man se hela island. Så det tror jag kommer bli mäktigt att se. Mina kära potatisar. Jag ska bara kalla er för potatisar. Varför inte? Eller ska man kalla er för butterflies? I don't know. I really don't know. Och nu vet jag inte vad jag babblar om. Men, ja. Ja. Och sen ska vi sätta oss på stranden. Sola, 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 bada, bada, bada. Hallå, skriv till din pappa och lär dig gå på. Jag sitter ju inte bekvämt så här. Nej, i och med att jag inte sitter bekvämt, egentligen vill jag prata för att jag är väldigt pratglad idag. Ikväll. Jag brukar ofta vakna till liv på kvällen. Undrar varför. Ja, i och med att jag inte sitter bekvämt så önskar jag er en fortsatt bra dag, kväll, natt, I don't know. Så ses vi i nästa vlogg. Ha det här! Nej, vad var det jag sa innan? Puss och kram. Jag vet inte vad jag sa. Men ha det så bra. Hej då.